första gången. Mm. Jo, men det brukar jag göra i nya spel. Eller i alla fall nästan 100%. Mm. Finns någon procentmätare i slutet? Har du köpt allting så har du 100%. Okej. Okay. Men det finns ju då, det är 5 targets på varje bana utom bossbanan också. Mm. Om man... det finns inga andra föremål alltså? Nej. Det du kan köpa med target, det är minst 2 nya attacker, bakgrundsstory till huvudpersonen och något mer som jag inte kommer ihåg nu. Spelet trollar mig. Vad helvete vad de håller på utanför nu. Oj. Jag ger det 2 försök till sen ger jag upp. Du skulle bara ge det 1 försök. Jo, men alltså en komplett run tänkte jag då. Mm. Jag har ju inte kommit så långt att jag har massa bra muskelminne att förlita mig på. Mm. Nej, nu måste jag fan stänga balkongdörren för nu hör jag ingenting. Jag sa höger då. Så, hur många försök tar du att få stenar nu då? 1, det är bra. Vinner. Ah, hjälp. Var det skräms? Förlåt. Jag gjorde ett misstag som jag faktiskt tror att jag ska fortsätta med. Okej. Okay. Vadå? Jag glömde att ta sfär, men jag plockade fram den. Och sen tog jag den på vägen tillbaka istället. Ja, ah, så den längs ju på en bättre ställe. Precis. Jag tror det i alla fall. Mm. Ja, det kommer inte bli någon PB, men... Jag kommer försöka slutföra här ändå bara för att öva. Varför kunna byta spel? Man var skönt det när man har spelat Mass Effect. Man känner ju när man går bort 2-3 minuter så man inte missar någonting alls.
För att han är på tråkigaste stället i spelet. Det är stället jag tog näst sist, tror jag. Eller ja, inte näst sist, men ett av de sista ställena jag tog. Undrar om när man tar det påverkar hur många fiender man möter. Varje ställe. Jag ska testa Time och Shadow Classic sen också. Någon gång, inte idag. Det är riktigt bra versioner jag har spelat. Vad fan hände där? Vadå? Alltså det här gjorde den inte för mig. Bryter han sekvenser? Ja, han gör ju det. Han missar varenda jävla skott just nu också. Från en sopa. Är det NSR-an eller? Nej, det var han gjorde sitt första försök på en 1% princip. Han spelar tydligen på den goda sidan också. Det är väl inte okej. Vas, det hade säkert jag också gjort. Eller jag vet inte, jag brukar typ hamna köra någon mellanting oftast. Jag började som ond men slutade på att bara komma över 75% på goda sidan. Fast vilket achievement. Och det gäller typ alla sådana spel. Oj, han föll. Okej, han är inte helt och hållet på den goda sidan. Alltså? Nej. Det är några man inte får döda om man ska vara på goda sidan. Okej. Jag hörde att det är bra att hissa ner hinken igen precis för att man hissar upp den. Ja. Så man vinner det här spelet. Now you won the game, så att säga. Eller hur? Ni är inte helt sänkade. Alltså? It's in your head. You can't imagine the pain. Jag behöver gå på toa. Vad jobbigt. These people trusted me. Just stop you. But I won't. Lam. And he died. Jag. Nej, tror inte. Han är Mass Effect. Shepard. Ja. Nej, inte riktigt. Man kan nästan tro att det var Shepard, men det var det inte. Om man har sett en 100% speedrun av ett spel, räknas det som att man har 100% att göra? Ja. Damn it. Jag hade klarat massa mer spel i så fall. Jag med. Åh, fel ordning. Nej, kanske inte. Alltså, det går inte. Glöm inte den här gången bara. Talismanen? Det är lite min trademark att glömma det. Vattnet är i handen. Oh, Jesus. I didn't sneeze, I promise. Mm.
kunskap där. Hoppas jag inte får skallen som gåta och blir ledsen. Du fick skallen som gåta, gratis. Nej, jag tror jag tagit alldeles för lång tid på mig för att få någon av dem som jag har med mig. Är det baserat på tid vilken man får alltså? Frame. Misstänker jag. Jag har för mig att läsa något sånt. Okej. Kartan var. You have answered correctly, warrior. Pang, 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 pang. Har ni pangar hela tiden i det här spelet? Jag pangar inget. Nej, men i det här spelet som jag tittar på. Men, det här då. Det är så lätt att missklicka det här. Ja, talisman. Jag var helt inställd på att jag skulle... Vad heter det? Spela talisman, jag beklagar. Nej, jag var inställd på att jag skulle elda upp mattan och gå in i rummet där nere. Mm. Så jag hade glömt den om jag inte hade blivit påminn av dig. Och påminnt mig själv senare. Okej. Okay. Det är ju bara för att jag öppnar dörren tidigare. Mm. Du slutar med det. Mm, får jag då. Stop doing that. Haha, he fainted. Är det ni som har skrivit upp Skype? It is. Yes, yes, it is. Du har 4 viewers, men 5 i chatten är nice. Vilka 4 är det? Jag vet inte. Så du har 5 i chatten. Nu har du 3 viewers med 5 i chatten. Jag tror inte chatten uppdateras för mig. Nej. Super Bobax fortfarande kvar dessutom. Super Bobax. Yay, jag fick baguetten. Jo. Det gillar du, va? Nej. Chumapillbaguette. Heter baguette? Chenisoa baguette. Ja, nu använder ord som jag inte kan.